Ja. Kan jag få lyfta fram en filmning faktiskt? Jag hatar filmningar. Det är den du vill ha. Okay. Ja, men alltså, vi bara, i förra säsongen så var det slowfoot och i början av säsongen var det filmningar. Titta här, Porcheland trycker till Samorski lite. Alltså en lätt knuff. Han lägger sig, spelar över och är det grövsta. Det ser ut som han är jätteskadad. Tar sig med stappliga, vingliga ben, tar han sig av plan. Och jag tänkte, oj, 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 först jag såg det här var nog jättefult. Sen spelade han två byten efter, så att, jag säger inte att det ska straffas eller någonting sånt, det strunt är. Jag tycker bara att det är väldigt respektlöst gjort av Samorski, som är en bättre spelare. De ska inte hålla på med sånt här skit. Nej, ingen sån här Valderrama och Rivaldo. Nej, precis, inga såna fasoner.